SR Minnen, webbradio. Ibland känner man sig som en härförare när man som enväldig domare får stävja dessa otroligt intensiva och spontana applåder. Väldigt roligt att vi har en sån förtjusande publik. Den vill jag säga innan jag nämner den traditionella kvartetten som medverkar här idag består till minst hälften av någonting som heter stallfåglarna. Och det är alltså spinsidan av Stallbröderna, som är ett sällskap som består av personer av nästan, ska jag säga, vilken bakgrund som helst. Men framförallt så är det ju... Skattar ni till det? Ja. De har mycket med teater och underhållning att göra, de här damerna, och ibland ställer de upp på, ja, nästan vad som helst också, till och med på minuten. Det är vi väldigt glada för. Vad säger Margareta? Ska du vinka till flickorna? Ciao. Ja. Välkommen Margareta Stig. Ja, tack. Ja, jag är inte med i Brallstöd. Det är Stallbröderna. Nej, men det går bra. Jag vinkar till flickorna. Ja, det gör det. Jag tycker det är trevligt. Sen har vi den vänstra sidan som består av två herrar, Hans Alvesson och doktor Moltas Eriksson från Uppsala, i vackra hängslen och randig skjorta idag. Mm-hmm. Mår ni bra fortfarande? Ja, jag mår bra, men jag tänker vara brutal idag. Jaså? Ja. Har du, det är brutal. Har du såna anlag bara för att... Ja, jag skiter i att vinka till dem. Det är såna här, så här mina bästa stallfåglar och övrig värderad publik som jag tyvärr inte känner, men jag känner väl igen en och annan. Jag har varit här förut, ni kanske rent har lyssnat till programmet tidigare. Det är tre regler som vi absolut icke får avvika ifrån. Och idag tror jag nästan att det blir Margareta som... Ja. Mm. Ja, man får inte tveka, inte upprepa sig, inte avvika från ämnet. Det var väldigt duktigt Margareta. Ja. Ja. Efter 17 år så sitter det. Jo, men övar man varje dag på det så fastnar det. Så kan det gå. I 17 år. Ja då. Vi ska idag göra det 233 programmet av en långkörare som alltså heter På minuten. Så om ni som lyssnar nu tror att det är ett gammalt program så har ni alldeles fel. Vi ska ta det första ämnet idag, och det tror jag nästan går till Moltas, bara för att du dels är nyklippt och har så vacker skjorta. Det heter så här: hur jag får en stallfågel att sitta vackert. En minut. Ja, det här är ett mycket viktigt ämne. Jag ska säga att det är en svår konst, men jag kan det. Jag har lärt den med åren. Förr så var det ju på det viset, det måste ge en liten bakgrund här. Då satt alla stallfåglar vackert. Det är ju så att detta fjäderfe byggde sin ekonomi på hästen och dess skit. Och det innebar att de satt i den här lilla högen och pickade. Mycket vackert, mycket tjusigt. Men nu när hästen är försvunnen och traktorn står där, då har de blivit så oroliga. Bara flaxar omkring i stallet hela tiden och kan inte hitta ett enda litet frö. Därför har jag börjat ett litet bageri. Man tar en tredjedel matjord. Ja. Ett ögonblick, det var Margareta som... Ja, men det är superdorisk faktiskt. Men det var lite upprepning mitt i. Ja, det är tyvärr, tyvärr sant. Det var lite hästen och vackert, vackert. Vackert, ja. Vackert, ja. Ja, hur mycket man än älskar denna första framställningsmöjlighet idag, så måste vi gå med på att Margareta har rätt. Hon får en poäng av den anledningen och 28 sekunder i handväskan. Hur jag får en stallfågel att sitta vackert. Ja, det är ju helt enkelt att ta bort skrek. Det var lite tvekan där. Ja, lite tvekan. Ja, det var det. Stig, en poäng, 24 sekunder, varsågod. Ja, det var en piga hos en bonde uppe i Jämtland som kallades för stallfågel. För hon trivdes så fantastiskt, hon övernattade där. Och det var ju det att man ville att hon skulle sitta vackert, men det nekade hon till. Hon var lite robust och sådär. Men hur det var så lyckades man muta henne med lite gåvor, och jag kysste henne på munnen. Och rätt vad det var så sjönk hon ner i halmen, och vad som sen blev av det ska jag inte gå in på nu. Det var bra det. Ja.
Dagens första minut i avverkad. Det var ingen dålig start egentligen, men det var inte så där fruktansvärt bra heller. Det har varit bättre för. Ja, ja, det tycker jag. Okay. Men revanschen kommer nu, för nu ska Margareta få ett. Att skicka en bikupa på, det är helt enkelt att hyra ett cykelbud på postens särskilda. På postens särskilda. Jag tyckte det var alltid liksom på postens ja, det var en tvekan. Det var det. Men absolut, det var en prakttvekan. Tyvärr vill jag säga. För det är ju inte så vanligt. Det är inte så vanligt. Nej. Ja, det gäller att referera rätt och framförallt utan tvekan. Det var alltså en liten tvekan. Du får därmed 48 sekunder på dig, Hasse. Och du har en poäng. Bästa sättet att skicka en bikupa på posten. Det bästa sättet är väl att skicka kupan för sig, bina för sig. På grund av portohöjningen så blir det nu väldigt dyrt med sådana där magnumpaket. Så det gäller att frankera varje bi för sig genom att sätta på ytterst små frimärken. Sen så kan man ju låta dem gå genom en själv... Ja, det flöt ju ut. Ja, det gjorde det. Ja, gjorde det. Men medge att metodiken var ganska piffig. Ja. Men Hasse behandlade det som en bisak. Ja. Jag kände... Ja. Du får en poäng, Stig, och ja visst, protesten var helt riktig. 28 sekunder, Stig, en poäng alltså. Ja, som vanligt så använde jag den gamla metoden att ställa mig in hos vederbörande. Det var en gammal postfröken uppe på Gärdet som jag hade upptäckt älskade honung. Och jag bar till henne burkar på hennes namnsdagar. Margareta? Jag tycker faktiskt att det flyter ut lite. Honungen, alltså, den får inte flyta ut. Men... Jag tycker det här med postfröken och honung är beside the point. Nu gäller det att skicka bikupan och det är ju bråttom. Det var inget i ämnet. Nej, det kan ju bara rätta att det direkt inte någon brådska förbundet med detta. Men en tvekan var det ju, eller ska vi säga rent av avvikelse. För att... To be or not to be. Ja, just det. Det kan bli utvisning här också i flera sekunder. Men Margareta, du får poängen. 18 sekunder, varsågod från nu. Jag vidhåller att ett personligt omhändertagande av bikupan och dess invånare är det bästa sättet att skicka det postvägels till grannen. Det blir då ömt... Stig, tvekan, en poäng, 5 sekunder. Ja, jag övertalade den här gamla damen som jag förut nämnde. Och hon föll i mina armar och sa att det blir ett nöje. Nej, förut nämnde jag upprepning. Nej. Där föll hon på eget grepp, ska jag säga. Det var ju precis tvärtom, Margareta. Stig avvärjde ju en upprepning genom denna synonym. Jag förtryller. Ja, vad var du? Du har bara en sekund på dig. Ja, hon tog kupan och vi blev ett par så småningom, även vi. Jaha. Ja, hon var nämligen, och hon var bisexuell. Alltså, jag kom på, det kanske inte skulle vara bikupan, det kanske skulle vara såna B-kupan. Ja. Ja, ordning i klassen nu, mina damer och herrar. Nu ska Stig få ett mycket rakt ämne. Att köra med raka rör, 60 sekunder från nu. Ja, det fick jag lära mig redan i 6-årsåldern, för jag hade en äldre bror som var mästare på skridskor, uppträdde på stadion till föräldrarnas förtjusning och vann många segrar med att köra på raka rör. Jag hade inte alls den begåvningen, men det gick bra för mig i plugget. Och jag tänkte jag kan överföra... Är inte detta en utvikning om hans brorsa och plugg? Att köra med raka rör. Det var... Jag tycker det lite... Jag tycker de var rätt utanför... kroka. Utanför... Rätt kroka. Ja. Eller? Ja, jo, det tycker jag. Absolut. Vi kan... Vi rubricerar detta som... Jag tycker man var dåligt. Man får säga min mening. Avvikelse? Ja. Ja då. Ja. En poäng får där med Margareta. Men hur en krok ska kunna köra med raka rör? Att köra med raka rör, det betyder på mitt språk att man är framsynt och ärlig. Framsynt och ärlig? Ja, det kan det väl vara. Vad säger Malta som det? Jag tyckte att det var en tvekan där, men... Nej. Aldrig i livet. Ja, det är väl domaren som avgör i alla fall. Ja, det är det. Ja, nej, det var inte det. Nej, jag hade lite för bråttom. Jag tycker det. Jag kommer igen strax. Därmed går poängen tillbaka till Margareta, och 40 sekunder har hon. Det är inte lätt det här, men det går att försöka att köra med raka rör.
Att vara klar, bestämd och ha en rak åsikt så att människor kan ta emot ens meddelande utan missförstånd. Det är att vara öppen, givmild, vänlig, framsyn, älska folk överhuvudtaget. Detta är att köra med raka... Upprepning. Du började med att köra med raka rör och så kom du tillbaks till samma igen. Ja, det är klart. Ja. Det så. Så tokigt. Ja, det är så här. Det tragiska med det här programmet är ju att man alltså inte får använda sig av vanliga retoriska knep. Det är det svåra här. Icke upprepa sig, Margareta. Du föll på detta grepp och Hasse får en poäng därmed. Och 24 sekunder att köra med raka rör. Jag öppnade en gång en liten rörledningsfirma, men jag kunde inte bocka några rör, utan jag fick försöka köra med raka dito. Det var väldigt svårt i en del installationer. Jag fick lov att göra mycket konstiga inledningar. Tvekan? Ja, det var en tvekan där. Ja, var. Ja, var. En mikrosekund. Men... Ja, det var det. Dock var det detta. 10 sekunder, en poäng till Maltas. Varsågod att köra med raka rör. Ja, när jag spelar på mina saxofoner så använder jag alltid raka rör. Det blir nämligen så tokig musik annars. Det är ju det där lilla membran där. Tvekan, en poäng stig. Ja, jag har tvekan. Ja, visst. Och jag förstår det, det körde ihop. Ja, du får 4 sekunder, varsågod. Ja, jag överraskade familjer en gång på en stor födelsedagsfest. Jag hade nämligen låtit konstfrysa matsalen och kom ångande in vid desserten på skridskor, välte bord och allting. De sa, vad ska det bli av denna man? Ja, sa jag, jag har haft den här metoden, jag har följt den. Nu får ni fan i mig finna er i det här. Jaha. Och det låg de bland dessert och kullslagna stolar. Men kul var det. Det var 30... Köra med raka rör. 30 sekunders överdrag, men det var... Hasse Alfredsson, varför jag alltid bär stora hattar? En minut. Det beror på det att jag har så stort huvud. Hade jag burit små hattar skulle det se löjligt ut att bara ha det sittande så här uppe på. Nej, jag föredrar att ha nummer 60 som jag faktiskt har. Då får hatten plats på huvudet. Jag kan lugnt gå ut i staden utan att barnen samlas i klungor och pekar finger, kastar småsten och glosor efter mig. Eller till exempel gröt, vilket har förekommit när jag någon gång inte har haft en stor hatt nog. Jag föredrar... Ja. Stig Peter in som det nu. 30 sekunder har gått på en där. Ja, det var väl det egentligen. Ja, det blev, men ja. Han var bra igång. Alltså. Ja, det var roligt. Alltså. Men du har hjärta att avbryta i alla fall. Hjärta, han vänder väl inte i det här problemet. Nej. Ja, vi ska se. Sekundvisaren slirade över till 29 sekunder kvar, Stig. Och du har naturligtvis en poäng där för att du protesterade rätt. Varför jag alltid bär stora hattar? Ja, det tycker jag känns skönt att inte det trycker vid tinningarna, framförallt när det är varmt utomhus. Men sen är det också det att om man möter någon som man inte tycker särskilt om så drar jag ner hatten över näsa och mun och går förbi oigenkänd. Och det kan vara en väldigt lättnad, det kan vara kronofogden, det kan vara en före detta fru. Margareta? Det kan vara. Det kan vara upprepning, en poäng till Margareta, 10 sekunder. Varför jag alltid bär stora hattar? Därför att det är så oändligt elegant med en stor damhatt. Det skänker skugga och mystik och det är ytterligt modernt och piffigt på alla sätt. Jag vet inte. En del av stallfågelsdamerna har alltså oerhört vackra halmhattar här. De får ni vifta med när ni är riktigt i gasen. Och det ska ni säkert bli så småningom här, ska ni tro. För här kommer ett roligt ämne. Maltas. Ja? Vad jag aldrig skulle avslöja för min syster ens. 60 sekunder. Ja, det är någonting som jag knappast har lust att avslöja här. Men det måste väl ut nu, förstår jag. Jo, det är på det viset att jag har en liten hobby som jag sysslar med nattetid. Och det... Alltså, det var lite tvekis där. Ja, visst. Ja, jag vägrar att säga vad det rör sig om. Ja, just det. En liten tvekis. 45 sekunder, Hasse. En poäng har du. Vad heter det? Vad jag aldrig skulle vilja avslöja för min syster ens.
Varså? Nej, jag skulle naturligtvis inte vilja tala om för henne att jag är med i det här programmet. Jag har försökt hålla det hemligt i många år. En dag så skaffade hon trots sin fattigdom en radio och tyckte sig höra mig där. Åh, förlåt. Det var inte min mening att skratta. Alltså. Nej. Det var en tvekan. Nej, det var inte roligt alls. Ja, det var en tvekan. Ja, väldigt tvekan. Ja. 32 sekunder från nu. Maltas, en poäng. Varsågod. Ja, vad jag inte vill avslöja för min sjuksyster är att jag har i själva verket ingen läkarexamen. Jag har gått omkring i 21 år och spelat doktor. Med stor vit rock och uppslagen slej för ryggen och allt vad det är för någonting. Och hon har tyckt att jag har kommit med kloka ordinationer. Men, att säga hur det ligger till med legitimationen. Stick till upprivning, men. Ja. Det går inte. Nej. Ja, det är väldigt tråkigt här. Ja, nu fick vi veta sanningen om doktor Maltas. Ja, men är det inte ett uttryck? Nej, det kan man nog inte säga. Det finns många uttryck, men... Om man säger namn. Det är inte uttryck. Ja, ja. Hum. Birdie namn. 15 sekunder. Vem var som protesterade? Var jag. Ja, det var Stig. Det var tvekan. Det var en poäng. Och ämnet vill jag påminna om. Vad jag aldrig skulle avslöja för min syster ens. Ja, min syster har alltid varit underbar mot mig. Förstående och givmild på alla sätt. Så jag vill inte avslöja för henne att jag inte är hennes bror. Utan jag är kommit på sidolinjen. Och det där är ganska grymt att efter många år avisera en sån händelse. Jaha! Ja! Hans Alfredsson. Jag är med i det. Följande ämne faller på din lott i detta ögonblicket. När jag fastnade i kröken. Vad sa du? När jag fastnade i kröken. I kröken, ja. En minut. Jag fastnade till och med i kröken en gång. Det var så att jag hade köpt en flaska brännvin, stoppade ner fingret för att pilla upp en korksmula, varvid jag fastnade med fingret. Fingret svullnade enormt och fyllde snart ut hela flaskan. Flaskan som var av gummi. Flaskan som var av gummi, har ni hört? Margareta? Flaska. Ja, det var lite upprepning. Ja. Flaska av gummi, det är en sån här värmeflaska det. För. Margareta, du ser väldigt övertygande ut och du har sagt någonting som är mycket viktigt här. Du har protesterat mot en av avarterna här. Det var nämligen en upprepning. Mm-mm. 41 sekunder får du, Margareta, och en poäng. Alltså när jag fastnade i kröken. Jo, det var så att jag var anställd i Hasses rörmonteringsfirma. Och eftersom han bara körde med raka dito, så var det väldigt svårt vid visst arbete i byggnationen, när jag skulle krypa ner under golvet och montera dessa spiraler, så att säga. Och då kom jag in i en liten gång där jag fastnade i dess krök. Och där satt jag förtvivlat ropande: hjälp mig någon. Denna Alfredsson har lurat mig in mot dålig betalning i sin urusla affär. Ja, vad härligt. Det var bra, Margareta, men du började andas med gälarna lite grann där. Ja, därför att det var ju så himla trångt. Ja, det var trångt. Ja. Förstår jag. Men Stig ser ut att vilja protestera mot... Ja, det var ju uppstod en tvekan. Ja, det gjorde det. Ett tomrum stod på lur där. Ja, då. Och visst det. 9 sekunder. En poäng. Stig är det. Nej, jag fastnade i kröken. Ja, det är en by uppe i Jämtland som kallas för Kröken. Och jag hade dittills tillbrakt alla mina somrar på västkusten. Men så kommer jag bilande upp till detta underbara landskap. Och sen dess har jag aldrig kunnat slita mig just från det här hörnet. För det ligger där vid Indalsälven. Och jag kallas själv nu ibland, inte, ja. Det vadå? Gick, va? Vad kallas du själv? Ja, ja, vi har väl fler program. Maltas. Jaha. Som eventuellt inte är läkare. Ja. Varför kvinnor är så rädda för insyn i handväskan? Vad tyst det blev här. 60 sekunder, Maltas Eriksson. Ja, det är ju inte svårt att förstå. Därför att den kan ju innehålla faktiskt mycket avslöjande detaljer. Jaha, det var inte så många tydligen. Tvekan. Hasse, en poäng får du. Du har 52 röda sekunder. Varsågod. Varför? Jag måste säga varför kvinnor är så rädda för insyn i handväska?
Jo, därför att de har ju ofta små konstiga föremål där i. Till exempel betongklumpar, gammalt fnassel, konstiga avbitna naglar, hästtagel, balanser, Kukoller? Ja, pollet tänkte jag säga, men jag kommer inte på det. Nej. Det var Stig. Ja, det var tvekan. Ja, just det. Inventariet var inte riktigt perfekt. Nej, det var så dumt. Ja, det vill jag inte säga. Det var inte så tokigt, men det kan bli bättre. 36 sekunder har du, Stig. Du får en poäng på grund av Hasses tvekan. I dessa jämställdhetens dagar, varför skulle en kvinna inte få slå vakt om sina hemligheter? Och de är ofta förvarade just i handväskan. Där finns till exempel porträtt från en badort där man ser en bronsfärgad, härlig, gymnastiserad, muskulös simmare som hon en gång träffade på en av sina dyrköpta semester. Jaha, det vill hon inte visa upp. Nej, Hasse har protesterat här och kom först. Ja, jag tyckte det var tvekan. Jo, det är klart. Men det var ju faktiskt ganska spännande, måste jag säga. Det var spännande, det var synd att bryta. Men det kan vi inte ta hänsyn till. Jag har ingenting att bryta med. Det blir därför en poäng till Hasse och 16 sekunder. Varsågod. Alltså, varför kvinnor är så rädda för insyn i handväskan? Många kvinnor har ju bomber i handväskan nu för tiden. Det finns ju de som till och med har hela maskingevär. Ibland utrustningar för den mest terroristiska verksamheten. Jag förstår dem väl om de inte vill att man ska springa och glutta där. Det finns också de som saknar fullständigt innehåll i sin handväska. Vilket inte kan vara så kul. Ja, det var som någon konsör sa en gång. En nästuk från 1942 var det enda hon hade i handväskan. Men jag kommer inte ihåg vem som skrev. Det ska vi glömma. När biskopen bytte stift. Det är ett ämne som jag tycker Hans Alfredsson ska få ägna sig åt. Hade ju nyss. I en hel minut, hoppas jag. Varsågod. Biskop Efraim Söderlund bytte stift 1942. Det gamla stiftet var ganska utslitet och nu kom han till Gotland. Det berömda stift som omges utav vatten, vilket är ett farligt gift, enligt den berömde skalden. Där började han rensa upp i det kyrkliga livet. Han raserade de återstående kyrkorna och inledde utomhusgudstjänster i Guds härliga natur. Där han även... Stig! Ja. Jag vet inte, men det är roligt och det är klart. Att det är för allvarligt. Men man blir trött på denna tvekan. Ja. Det är för allvarligt. Han bör byta stift. Ja. 26 sekunder, en poäng därmed till Stig som tar över en... Ja, biskopen hade en sån där gammaldags förskräcklig grammofon och den förnöjde han gästerna med när det var jämna födelsedagar och satte på gamla sånger som ni alla kanske inte var så roade av. Och en gång så halkade det alldeles iväg så han tänkte, nej men stiftet har väl rostat eller blivit gammalt. Så han rusade och bytte det här stiftet och fick tag i ett ännu äldre som gjorde att det hela slutade i fullkomlig katastrof. Men det finns annat med stift också. Ja, finns mycket. Finns mycket. Ja, men det kom inte fram nu. Det kom inte fram nu. Maltas Eriksson. Så gör jag mig intressant för veckopressen. Har jag börjat? Varsågod nu. Har jag börjat? Ja. Ja, jag brukar göra på det viset att jag inleder med att hålla käften en halvtimme. Och låter frågorna hagla. Ja, det passar inte här. Det var ju nästan en halvtimme. Ja, visst. Ja, så att det ingick liksom i själva framställningen. Mm. Det var Hasse som protesterade ganska riktigt där. Det var en liten tvikan tycker vi nog. Det var en tvekis. Alltså, Hasse, så gör jag mig intressant för veckopressen. Du har 55 sekunder på dig och du får en poäng förstås. Jag börjar på morgonen med att lägga en blue mask. Sedan så tar jag färgar håret brandlila och så öppnar jag mina portar för veckopressen. Jag har då gjort om alla möblerna, klätt dem med rosa plysch. Jag har satt nallebjörnar i varenda hörn. Jag har två älskarinnor i trappuppgången och ett antal oäkta barn runt omkring trädgården, vilket de tycker är väldigt roligt att skriva.
De kommer då in och fotograferar mig, varvid jag ofta sitter och spritar när de kommer. Det tycker de också är kul att skriva om. Jag berättar också om alla depressioner jag har haft och på det viset så glöder deras små ögon och deras kinder som vore det av eld. Sedan så inviterar jag dem till köket och mutar dem med lite mat och så. Ja, nu fick vi lära oss lite nytt i förmågan att göra oss attraktiva för en viss del av pressen. Alla kommer vi ihåg detta till det tillfälle det kan passa. Nu ska Margareta få nästa ämne som heter När jag fastnade i tornspiran. Varsågod en minut. Är det inte kröken så det är tornspiran, har jag? Jaha, det var när vi reparerade Uppsala domkyrka 1938 på våren som jag faktiskt uppgift att förgylla tornet och tuppen där uppe på. Det var ganska besvärligt jobb. Jag klättrade raskt upp i en specialställning. Jag vet inte hur man gör. Nej, jag klandrar inte dig för det, Margareta. Men det var en bra ansats, så att säga. Stig, det var lite tvekan, men det förstår man när man ska högt upp. Ja då. Ja, kan känna lite svindel i Stig, förbi. En poäng för 2 sekunder, varsågod. Ja, jag hade som pojke ofta klättrat upp i den här tornspiran, men så mognar man och blir lite tjockare med åren. Ja, men det här är i alla fall en avvikelse, för att man klättrar upp i den här tornspiran. Man klättrar ju upp i tornet, men i spiran, det förstår jag inte. Nej, men du har inte sett hur jag gör. Men det tror jag inte går. Ja, det verkar som spiran skulle vara något ihålet som Stig som en ål skulle klippa in i, men det... Där kommer vi naturligtvis att kunna diskutera vad som är torn och vad som är spira. På en del torn finnas spiror, ibland talar man om tornet som är en spira. Jag vet inte riktigt. Ja, jag vill aldrig... Nej. En spira är väl spira? Det är, spira är en spira. Som sitter ovanpå. Som sitter ovanpå. Tornet. Ja. Ja, men då var det inte så dumt protesterat, tycker jag. Nej. Nej då. Det blir alltså därmed en mycket välförtjänt poäng, skulle jag säga, till Dr. Eriksson. 36 sekunder från det här ögonblicket. Varsågod. Ja, det var 1978. Vi skulle just avsluta arbetet med Uppsala domkyrka, som saknar tupp. Vill jag meddela. Vi höll till upp i spiran för att förgylla det allra sista. Då gör jag det fynd som stod i tidningarna på löpsedlarna. Jag hittade en halva punch där uppe som gubbarna hade gömt redan i slutet på 90-talet. Jag tömde den där, blev lite yr i palmen, fastnade med armen i spiran, för den är ju lite krångligt. Ja. Ja, det övergick till tvekan och det var väl på väg att bli en avvikelse. Ja, han höll på... En hyllning till punchen skadade. Det är en god dryck. Han höll på att spira ur det. Ja. 6 sekunder. 1 poäng. Stiger. När jag fastnade i tornspiran. Ja, jag säger att jag hade blivit lite tjockare med tiden. Så när jag nu skulle svinga mig upp i spiran där jag hade klättrat som en benget när jag var 12 år, fastnade jag plötsligt. De fick ta brandkår för att få ner mig. Jag kunde inte komma loss ur det här spjälorna som spirorna är byggda av. Det var det. Jag vill bara göra en liten korrigering. Det är stengeten som klättrar, inte bengeten. Nej, det är riktigt. Det är riktigt, ja. Benget finns inte. Nej, riktigt. Domaren får ju inga poäng, men nu vill jag bara påpeka en sån sak. Nu ska vi gå till sista ämnet för dagen. Det ska bli ett fantastiskt ämne. När jag fick duvslaget. Det finns nästan ingenting som är så roligt i det här programmet som när programledaren sitter och tittar in i ett par ögon som absolut inte fattar vad ämnet rör sig om. När jag fick duvslaget. Ja, men vem ska ha det? Stig. Jag fick det. Det blir Stig! Jag tittade dig rakt in i ögonen nämligen. Jaha! Ja. Du får börja. Du har alltså en hel minut på dig. Varsågod. När jag fick duvslaget. Ja, det var en märklig upplevelse. Duvan är ju ett fridsamt djur och en symbol för freden bland annat. Så jag blev väldigt förvånad när jag en gång skulle springa som barn efter en duva i all välmening. Plötsligt stannar den och
tar upp vingarna och ger mig en örfil så jag aldrig ska glömma. Jag rusade in till mamma och sa, vad är det? Jag har fått utslag. Nej, men det menar du inte. Du uttryckte så att jag begriper vad du menar. Ja, en duva fälter inget. Jag tror det var femte duvan vi hörde här. Ja, det var... Visst var det väl ett duvslag i så fall. Ja. Men tyvärr så är det alltså fem duvor för mycket i detta ögonblick. Jag tack för det. Ber om ursäkt för detta, trots att jag här... Tar tillbaka fyra då. Hasse, när jag fick duvslaget, 25 sekunder, en poäng, varsågod. Det var när jag hade ätit upp fem duvor. Som jag var så svullen i kroppen att jag drabbades av duvslag och föll framåt. Ögonen roterade som druvor i huvudet på mig. Jag flämtade, ögongulorna var alldeles röda och bröstkorgen liksom hävde sig upp och ner. Jag blev faktiskt så sjuk att jag var tvungen att emigrera till Australien. Margareta, han nästan före två sekunder kvar. Ja, det var jag. Har du någon sån där riktig pyramidal avslutning på tre sekunder, Margareta? När jag var 8 år och bodde i Norrtälje så fick jag ett duvslag där jag kunde förvara mina små fåglar. Så sött! Ja. Ja, som de värderade stallfåglarna här närvarande kanske har noterat så började vi och slutade med ett fågelämne. Det var just det. Ja. Nu ska vi se vad dagens poängställning har fört med sig i den lilla tabellen som vi alltid läser upp för att nationen ska veta att allting går rätt till och för att Stig nästan alltid är den som kammar hem det allra mesta. Idag är han 21 poäng stark. Oj. Sen kommer ingenting och ingenting. Sen det är avgjort, oavgjort mellan Margareta och Hasse med 11 poäng. Och sen kommer då lilla Moltas med 3. Ja, vi har alltså avfärdat, som jag antydde inledningsvis, det 233 programmet på minuten. Om vi känns trötta nästa gång så beror på att vi tänker börja på det 234. Men det kan ni kanske få höra nästa vecka om ni har lust och vill ratta in oss igen. Vi är så väldigt glada att ni är här och att ni hör på oss. Hej och tack och på återseende. Hej! På minuten med Lennart Svan från den 8/6/1986. SR Minnen, webbradio. Du lyssnar på SR Minnen, webbradion. Här hittar du det du trodde att du hade glömt. SR Minnen.